Finns det någon öl? Jag tror jag ska dricka lite mer i kroget. Fan, jag måste få hitta en alkiskompis. Det är inte som det ska. Kan jag sätta på en alkis? Jag ska nog få sätta på en alkis. Fan vad kåt jag är sugen snopp. Här är någon snygg tjej man kan dejta i salonger. Man kan ju få se en riktig tjej som den här. Man ser ju riktigt inte vad man håller på. Man dittar ju bara mot en kärring. Man tittar som en snopp framför kameran. Man kan inte säga hur man ser ut här ute. Det är en riktig elak i den här tjejen. Jag skulle kunna försöka sätta på en. Jag skulle kanske kunna hångla med den här då. Det var ju god tunga du hade. Rakt in i käften vet du. Ja, nu är det din tur tjejen. Nu ska vi ha sex. Nu ska vi knulla, skaffa barn. Nu ska vi skaffa barnen. Ja, vad tycks om knulleriet? Knulleriet. Ja, det här är ju riktig knulleri, vetta. Ja, du, man ska ju knulla så här. När man ska ha sex. Ja, man är inte riktigt så snygg när man missar kuken i arslet, vetta. Ja, det är ju riktig kuk du har det. Man kan ju säga att den är snygg här nere. Och dina ögon man tittar på så här. 1, 2, 3, 4 ögon. Det var ju riktigt snyggt. Ja, riktigt snygging vet du. Och man kan säga att den är riktigt snygging. Och jag går i kroger och knullar tanter. Hej, det var länge sedan Ulla. Ska vi ta ett ångel du och jag? Fan vad stilig du är. Åh, rakt in i fittan på. Titta så snygg brud jag har här. Du är så elegant. Var är din fitta då någonstans? Är det här din fitta? Är det här din fitta? Du njuter. Du njuter. Varför har du vuxit om mig? Jag tror du vuxit om mig.